skulle träffa dansaren, musikalstjärnan som har ett eget gym och som har prisats med inte mindre än 2 stycken guldmasker. I sommar så ser vi honom i föreställningen From Sammy With Love på Stadsteatern. Och nu i vår så håller han hårt i trådarna kring årets Melodifestival. Här är Renny Mirro! Var det pris? Jag var ju tvungen. Jag var ju tvungen. Det går inte. Det här är fantastiskt. Nu kommer. Kolla. Här ser vi den igen. Alla snubblar på tröskeln. Välkommen hit. Tack så mycket. Du, det där var ju ballett moves. Det där var ballett moves. Har du studerat ballett? Hela mitt liv faktiskt. Ja. Jag är ursprungligen från Operan. Kungliga Operan. Där stod jag i trikåer hela uppväxten. Och hur länge var du där? Finns det en ålder, man slutar rätt tidigt, va? För man sliter ut kroppen. Ja, alltså, jag är ju numera 40 och det hade ju varit en ganska bra pensionsålder. Mm. Hade jag kunnat göra det så hade jag gjort det varenda gång innanför en dörr. Hade jag snurrat och sagt, haha, Daniel Blake är så här. Och gjort det där 2 meters hoppet. En toran lär. Jag hade inte gjort det sista. Titta! Va? Hon kan. Så? Men hon kan ju inte musikal artist, så hon kan. Nej, du har ju det. Det är vansinnigt snyggt. Du blev du retad för att du dansade ballett? Nej, det blev jag faktiskt inte, för att mina närmsta kompisar dansade med mig. Mm. Så att det var vi mot världen. Men sen så det finns massa förutfattade meningar om killar som dansar ballett. Men vi hade ju ganska bra timing, för Fame kom ju precis när vi började. Så då var det helt plötsligt riktigt ballt. Så jag kommer ihåg, vi brukade vara nere på diskoteket XL, som det hette då. Ungdomsdiskot och så. Ja, XL hette det. Och så bildade man ring och så gick vi in och dansade. Och det var ju... Men kör du sådär då? Ja, vi gjorde allt med det. Och alla flyttade verkligen på sig. Dansarna här. De är här nu. Sådana som vi andra hatade. Snubbe stod och körde bakom någon gång. Nej, så det var ju kul. Men... Du, har du kvar bilder från den tiden? Hade du så här benvärmare och glada färger och hela kittet? Mm. Stringbody. Oh ja, och suspen som satt där, Nej, vi hade hela kittet. Hela grejen. Ja. Men sen du dansade ju showdans också. Vi såg dig på bland annat Idrottsgalan flera gånger, men 2008 här när du gjorde det fantastiska numret med Kalle Dial. Som ju var magiskt. Ja, och det kan vi faktiskt titta på lite grann, för det har vi på ett videoband som vi sätter på nu. Det är supersnyggt. Det här med showbiz, dansa, det är just det här uppträdandet, det är live, är det? Ja, det var det. Och så står vi innan och kallade skala sig rätt rejält i ryggen och höften så han fick, du vet, man klämmer han trillat eller? Nej, han hade slitit ut någonting. Ja. Så han hade en nerv i kläm, så han hade liksom ingen känsel i vänster ben under hela det här. Han känner alltså inte vänster ben. Men det steppar ju har. Ja, nej, men han har ingen, så there's vi står no ja, like there's no business like show. Så står vi innan så här, och då står vi på vardera sida av scenen. Ja. Och så gör jag så här till Kalle precis innan vår musik börjar. Kör vi. Och så får jag tillbaka här. Så man ser lite så här under hela giget, så mina ögon är lite så här. Bra. Men det var ju ett ställe där lite senare i det här, när ni ska hoppa ut på 2 bord som står i publiken. Och där ser det ut som att Kalle nästan... Där hade Carolina Klyft hällt ut vatten. Nej! På riktigt? Nej, han halkar faktiskt där. Han gjorde det. Men jag vet inte om det beror på benet. Jag tänkte att där hör han på att slå ihjäl sig. Nej, men det var helt otroligt. Då kör vi! En skön inställning. Live. Gör man gillar så mycket när man dansar sådär? Hur många timmar om dagen la du på dans när du... Jag gissar att du inte lägger lika mycket nu. Nej, det går inte. Men jag tränar så mycket jag kan. Men när du var liksom professionell? Ja, nej. Vi dansar nog en 6-7 timmar om dagen. Det blir 6 dagar i veckan. Det är ju lite drott. Men när man är på Operan kör man till 2 klasser innan föreställning också? Ja, du har klass på morgonen, sen repar man och sen har man uppvärmningsklass innan föreställning. Så det blir, men man, alltså... Men ni tjänar ju också miljoner. Ja, jag ser ju på tjänarna. Det där är inga vanliga bomullspalter. Det där är haute couture. Allvarligt talat, jag tror min ingångslön på Operan var... Jag tror jag fick ut 4 och 9 min första lön.
88 eller 89 någonting. Då fick jag ut 4,9. I timmen. Ja, men då var ju det timmen. Och det kära barn, det motsvarar ungefär 37 000 idag. Vi ska ha en liten slagertest här, en koreografitest med slagaranknytning med Renny Myhro. När vi kommer tillbaka ska vi prata om Melodifestivalen och mycket mycket mer. Snart tillbaks. Välkommen till Adam Live, Per Lernström gäst oss om en liten stund och vinner allsings pengar och mycket, mycket mer. Men först har vi ju Renny Myhro här. Och Renny är ansvarig för allt ni ser på scenen med Melodifestivalen. Jag letar efter titeln här. Du är bidrags- och regiproducent. Ja. Som sammanlänkar ljus, kostym och koreografi. Ja. Och det här gjorde du i fjol och du gör det i år och du är ansvarig för 32 bidrag. Mm. Det är rätt mycket. Det är många minuter. Var det någon som var hopplös förra året? Du behöver inte säga i år, för det är lättare. Nej, hopplös var det inte. Svår, ja. Mm. Men, det är oftast skivbolagen. Så de får harkla och titta på mig. Du är en gammal skivbolagsmänniska. Men var är du som kommer på att The Moniker ska ha rullband att gå på? Eller? Så här, ofta är det faktiskt artisterna eller skivbolagen som har vissa idéer. Jag har vissa idéer och sen försöker man liksom få ihop det som faktiskt är möjligt att göra. Men rullbandet var The Moniker själv faktiskt som kom på. Sen så skaffade jag fram det helt enkelt. Så det blev ditt jobb? Ja, det blev mitt jobb att hitta ett rullband som fungerar. Men vad, och sen tog åt till Alcred. Ja, och sen så sa jag det där numret satte jag ihop. Av de som var i Melodifestivalen i fjol som jag har i färskt minne, vilket var du mest stolt över? Åh, svårt. Jag tyckte Loreen blev fantastiskt. Mm. Det var en sån här som jag kommer ihåg mycket. Jag tyckte... Men var du inblandad i kostymen? Hon hade ju en fantastisk... Nej, kostymen var märkliga... inte inblandad i. Men tuffa. Ja, men hon var ju så häftig i sitt, liksom. Den där röda. Ja. Nej, just kostymen var jag faktiskt inte involverad i. Men, hur ska Björn Ranelids nummer se ut i år? Bra. Hoppas jag. Jo, men kan vi få något mer? Dansar Björn? Nej, oj. Det är nog inte mer att han ska dansa, han ska koncentrera sig på texten och sången. Ja. Men han har väldigt snygga tjejer som dansar i numren, kan jag säga. Aha! Så läste man det. Det ryktas som en skräckscen i år. En skräckscen, ja. Vi har en bild på skräckscen. Helvete vad rädd jag blev. Ja, jag blev oerhört rädd. Jag tycker den är riktigt ball. Jag tycker Viktor Brattström som har designat den har gjort ett riktigt bra jobb. I år så har man koncentrerat sig mycket på att det inte ska vara lika mycket LED. Utan fokusera på det som är live. LED, de här LED-väggarna precis bakom. Som kan mönstra och skriva saker då. Förra året var det jättemycket LED-vägg. Och vi som älskar LED, vad ska vi göra? Ska vi skita i festivalen nu? Ni ska komma och skriva arga mejl om att vi borde ta tillbaka den nästa år kanske. Jag tror den dagen du får massa mejl om en LED-vägg. Från dig. Hallå där! Tack för en bra festival. Men vad hände med LED-väggen? Välja hälsningar. Ja. Arg LED-älskare. Ja. Nej, då har man inte lyckats med så mycket. Christer Björkman har ju varit general för hela Melodifestivalen i många, många år. Mm. Och om man läser mellan raderna, det står ju mer eller mindre rätt ut, så är det du som är den nya Christer Björkman. Ja. Du kommer ta över hans jobb. Någonting måste de ju skriva. Jo, men kan vi inte redan här och nu bekräfta att det är du som är den nya Christer Björkman? Det är svårt, för jag är straight. Jag tror det är väldigt väldigt det är långt tills han slutar. Nej, men jag tror han kommer svara. Han kommer ta över, men han kommer inte kommer säga att han tar över. Men jag tror inte han kommer sluta. Att han säger att han kommer att han tar över. Jag sätter emot. Sätter emot. Jag sätter emot. Nej, men jag tror inte han kommer svara. Okej. När har du chansen? 25 del. Jag ska ta över. Han ska ta över. Och där blev farbror 50 kronor rikare. Du, koreografitestet. Jag vet att det är många där hemma som bara suttit och väntat. Sa han koreografitest? Mm. Det här måste vi bara se. Är du beredd? Ja, om jag. Det gäller att ta reda på vilken artist som framförde den här koreografin. Mm. Och Daniel tar golvet. Jag tar golvet. Jag gör det första. Det är som vi så ska låta den här artisten få feeling att ta golvet. För vad gör han skriften? Ja, gör skriften. Wow. Varsågod. Wow, det där är ett klassiskt slagerslut. Ja, tack. Men vad är det för något då? Kan det vara Charlotte Perrelli? Carola? Carola eller Charlotte Perrelli? Vilket är ditt svar? Oh. Oh.
Tänk om båda har gjort det. Har båda gjort det? Vet du att båda inte har gjort det? Båda har inte gjort det. Båda har inte gjort det. Inte exakt den här som jag gjorde. Nej, här jag har ju kollat. Här är en utav dem. Det är en utav dem kan jag säga. Den är den andra. Ja, det är Carola. Det är Carola! Var det Främling? Främling. Ja. 83. Ja, 83. Wow. Karin? Då var jag född. Ah. Kom ihåg nu när ni ser hennes koreografi att Karin är en utbildad danserska. Hon har gått musikal- och balettakademi. Varsågod, Karin. Du är så störd. Kom igen. Okej. Oj. Jesus. Sjunger in i huvudet. Mm. Det där såg ju... Det där såg ut som någonting som BVO gjorde. Det är du. Kan det ha varit det? Fel. Nej, du måste få ett svar nu. Jag vet inte. I am not a sinner, I'm a saint. Det är ju loggan nästan, deras sinner and a saint-logga. Så att du säger inte att det är Okej, men glöm inte nu att Adam är utbildad dansare och allting när han gör det här. Glöm inte att jag slutar skolan efter gymnasiet när jag gör det här. Okej, nu kommer det. Ja. Hur var det nu? Wow! En gång till. En gång till. Ja, ja, det är svårt förstås. Det var jättebra. Jag ser på läpparna att du sjunger. Fick du med en Diggiloo där? Ja! Han tog det av och tusan. Herre Renny, tack för att du kom hit. Lycka till på nya jobbet. Ja. Som sheriff eller? Vi tittar på Murray Fasson. Sitter hemma. Det här är inte den. Det här är inte gjort bra än. Det här är inte bra. Mer led. Sitter och gnäller. Mer led. Vad händer med leden i år? Tack för att du kom hit. Tack så mycket.